冷。
Känns inte för lugnt. Vak. Och bara sitta. Det gör det hela lite bättre mer spännande. Hoppa av. Kom igen. Kom igen. Så då vill vi upp en liten del som är Sofia.
blåser av så vi sitter några dumma skador. Och du får dina poäng i alla fall, Mika. Du bygger upp en skräp. Nu får man väl inte hoppa bettlöst. Nej, men sen kan hon väl ha bett. Ja. Jo, jo, jo. Nej. Nu är det ett upphopp. Kom igen nu då. Känn. Kom igen nu då, spring. Ta stigbygeln då, Victoria. Snabb, det är därför.
Magnus, är det en hund där? Ja, han såg jag. Ja, det är bra. Hon börjar hitta... Ja, det var liksom, hemma. Ska jag läsa något annat? Jag får låna mina brillor. Vill du det, Ingela? Mm. Man, de står rätt. Kom igen nu då! Igen.
Snygg svängare. Full fart. Hon var med i detta då? Usch. Det är Mikael som seglar in och tar 4 poäng här inne.
Vem tog en hiphop? Ebba, för Victoria Fältestad. Ebba var lite kvickare med den som jag fyra poäng. Snyggt jobbat tjejer, det är Anna som plockar 4 poäng igen. Jag har en tjock jacka på dem här. Vilken är det?
Snabba sätter sadeln i en vicka. Men hon glömmer av att svänga ut. Snara. Upp i Sara. Ja, nu är det redan. Så ska hon hoppa ner och ta en till. Så ska hon ta en till. Sen ska hon lägga den i. Så ska hon ta. Jag har något att svänga. Det är lite varumligt.
Tycker det är snyggt. Åh, nu är det. Det är klart snyggt. Spring inte över sådana. Ta det lugnt, Victoria. Sara! Fan! Nu vann Sara. In i mål!
Sara? De drog i framben. Håll i det. Om vi bara kanske kan typ kratta lite runt stolpen här nere i svängen så blir det lite bättre att trampa till. Lite. Men ta reflexer då.